potensa, standardform och normalform. Detta här är ett tal som är på normalform. Detta är ett tal som är på standardform. Låt oss se lite närmare på detta. Detta är talet 1000 och det har tre nollor. På normalform så kan det skrivas på 10 upphöjt i tredje. Låt oss se hur det är slik, för 1000 det är det samma som 10 gånger 10 gånger 10. Det är samma som 1000. Och det är alltså 10 i tredje. Så 10 upphöjt i tredje, då är det bara att se hur många nollor vi har. Och det här är 1 miljon. Och 1 miljon, då har vi 3 plus 3 här, alltså 6 upp i exponenten. Det här är minus föran. Och 0,001, det är det samma som 1 delt på 10 gånger 10 gånger 10. Och det är det samma som 1 delt på 10 i tredje. Men vi vet ju också att 1 delt på 10 i tredje, det är det samma som 10 i minus 3. Så vi kan faktiskt tälla det här också på följande måte. Det är det att vi kan tälla hur många gånger vi måste se bakom. Nu startar vi där. Så det är 1, 2 och 3 för att komma dit nu. Alltså 10 i minus 3. Det här är också ett tal som är väldigt lite. Och då kan vi bara enkelt tälla hur många plasser vi måste flytta komma till höger när det är minus. Så är det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 för att komma på 6,3. Då är det 6,3, 10 minus 8. Här ser vi att okej, hur många gånger må vi, hvis vi önskar ha det på 4,52 efter andra, hur många gånger må vi gå till höger? Jo, hvis vi ønsker å ha det på 4,52-formen, der nå, så blir det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 her nå. Så da ser vi at det her er det samme som 4,52 med 11 nuller bakom. Altså vi flytter komma 11 plasser til høyre. Standardform, normalform. Generelt kan tidigpotenser skrives på denne formen med altså 10 som grunntall, og n er eksponenten. 10 er grunntall, og n for Nils er eksponenten.